Hejsan, jag hoppas att ni mår bra. Idag så ska vi greja med lupon. Och det som står på menyn idag eller på agendan är ett riktigt godhärligt bromsavsnitt. Så vi ska fixa bromsarna bak, nya backar, cylindrar, hjulcylindrar, bromscylindrar, vad man nu kallar det. Vi ska kona bromsrör. Vi ska testa sådana här skarvnippel. Jag har inte testat det förr. Vad ska vi mer göra? Lufta bromsarna såklart. Ja. Så att det är ett stort steg för det här projektet, tycker jag. Men inget att hålla på. Vi kör igång. Då ska vi se. Då ska vi ha tillbaks ABS-sensorn här bak. Och i förra videon så tog jag kopparpasta här på. Och det var ju en av er tittare en av er som kommenterade i alla fall, som upplyste mig om att kopparpasta ska man helst inte ha på sådana här. Eller man ska inte ha det. För att det på något sätt då kan störa jag vet inte, elektroniken eller själva givaren här på något sätt. Jag vet inte om det har med magnetism och sånt att göra eller ja. Men det är ju mer att jag vill ha något här som underlättar demontering vid framtida byte. Eller om den här inte funkar och behöver byta den längre fram. Så då tar vi lite fett istället. Och den här står uttryckligen påverkar inte ABS-sensorerna. Så att det är precis vad vi vill. Bara ta ett tunt lager här. Och då ska den in. Så. Och då ser vi här, nu ska vi se. Och där ser vi är ABS-sensorn på plats. Då ska vi montera ihop de här bromsbackarna då. Här är ju den andra. Vi har ju den där. Det här är den här självjusterande mojängen. Och sen är det bara att trycka på den där så. Och så kommer den ju kunna röra sig. Jag tror den här lilla utskjutet där, pluppen, ska liksom vara utåt. Så. Och sen har vi lite sådana godhärliga bromsdetaljer från Biltema. Som jag hoppas ska vara rätt. Det ser ut så i alla fall när jag kollar i påsen. Och då ska det här vara för båda sidorna ju. Hoppas jag. Jo, men det ska det vara. Det brukar det ju alltid vara när man köper en sån. Så lägger vi undan det vi inte behöver just nu. Det är rätt. De har vi inte just nu. Och den här ska ju vara längst ner tror jag om jag minns rätt. Och sen den ska vi ha sen tror jag. Jag tror att det är den här vi ska ha där. Den här kan ju vara lite knepig att få på. Men jag såg det var en smart kille här i någon video. Så tog han ett buntband och drog den här. Jag ska se om det går att lyckas. Nu har inte jag några sådana
kvalitativa buntband, men vi kan testa. Där har vi den. Det gick ju väldigt bra faktiskt. Hade säkert gått att dra med något verktyg också förstås. Men det här var ett smidigt sätt. Och anledningen till att jag inte drog den hela vägen upp var för att jag inte ville att buntbandet skulle fastna här under. Hade säkert gått att pilla ut, men... Där har vi den. Gött. Det var första delen på plats. Och då går ju själva den handbromsarmen in där. Och så så är den på plats. Jag tror inte det ska vara krångligare än så. Och nu blir ju det här är ju det som kommer titta ut sen från bromstrumman. Och det där kommer ju vara liksom baksidan. Så blir det. Och då ska vi ha någon mer fjäder här nu. Och då är det den här, tror jag. Och då är ju frågan. Då tror jag att den konstiga böjen där ska in här uppe vid den armen där. Och sen den ska dras och hamna där i. Och då är frågan om vi ska ta kanske en sån spets eller näbbtång eller vad det kallas. Jag kan säga att bromstrummor, det är inte min absoluta favoritsysselsättning, men där har vi den. Nu ska vi se vad nästa är, om det är den här till den självjusterande mekanismen kanske. Jag ska kolla om det är det hålet, det borde ju vara det. Vi tar på den där uppe i alla fall. Så. Det måste ju vara den. Tänker jag. Den här tror jag vi ska ta på sen när allting sitter på bilen. Och likaså de här tar vi sen när det sitter på bilen. Så nu tror jag att vi ska montera på den här. Och sen försöka kränga på dem. Ja. Vi kollar. Jag ska bara flytta er till bilen. Då tar vi vår ihopmonterade bromsbackar. Och det här är ju då liksom framsidan. Vi har den fjädern där uppe. Den går i där. Och den går i där uppe. Vi har den självjusterande grejen här. Som syns här bakom. Och där har vi den stora fetingfjädern. Det var ändå, när jag väl förstod hur allting skulle sitta, så var det inte så krångligt. Det är ju ofta så. Och så
för vi över den här. Vi ska dra fram den lite. Och så ska vi se om, ska vi föra in handbroms kabeln där. Då ska vi se om vi lyckas. Man behöver någonting att dra tillbaka en fjäder med. Hur är detta meningen att man ska... Ja, jag får förlura lite här. Kom igen. Det var lite pilligt. Jag har den här skruvmejseln. Jag har faktiskt haft det i några år. Jag tog en vinkelslip och skar ut ett spår där. Jag tror det var en Folkabussen som jag höll på med bromsarna för väldigt länge sedan. Ja, 3-4 år sedan kanske. Eller något annat. Men så ibland får man liksom vara lite kreativ med de verktyg man har. Eller skapa egna. Här var ju den alldeles perfekt faktiskt. Men då sitter den på plats. Mycket gött, ja. Och så tar vi vår bromscylinder. Och så fick jag trycka ihop cylindern lite där. Så kan vi få på den på plats. Och så ska vi skruva på den. ABS-sensorn här har jag inte letat upp någon skruv till än, men det fixar jag själv lite senare. Så, då är det dags för den nedre fjädern. Då har vi ju det hålet där och ner till det hålet där. Och då kan man ju ta isär åtminstone på ena sidan här så det kommer lite närmare. Jag tror att det är lättast. Och sen ska vi se om vi kan dra med någonting. Misstänker att den här är ganska... Eller om man ska ta isär dem helt så kanske. Kan man bända mot någonting tror jag. Oj. Då ska vi se om vi... Sådär. Oj. Och de skulle liksom peka utåt. De här små flärparna. Gött. Men då kanske vi ska försöka fixa till bromsledning och sånt. Bromstrumma förstås. Sådär. Sen ska vi ha dessa. De här. Då finns det ju ett hål på baksidan. Det ska vara en på varje sida. Och sen den. Det här kan också vara lite fippligt. Det är min erfarenhet.
Kanske till och med väldigt fippligt skulle jag säga. Tror det finns speciella verktyg för det här. Som man nog borde skaffa. Om man inte vill bli skogstokig. Så jag tummetoden här, ska vi se om det går. Nytt försök här. Kör vi hylsmetoden. 13 hylsa. Mycket fint. Hylsmetoden var vinnaren. Sådär. Mycket bra. Jag sparade ju det här gamla bromsröret. Mest för att det kunde vara skönt att ha en. Liksom kan ju försöka använda den som mall. Och men jag tänker vi formar till den sen på plats. Ja, vi ser. Men nu har jag mätt ut längden då. Och då brukar jag ta en elkabel. Och så tar jag alltid lite extra för att den ska ju tryckas ihop i koningsverktyget och ska in i en liten nippel och sådär ju. Och så får man bara liksom hålla på så här och följa den. Blom, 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 blom. Tills man är nöjd. Och opedagogiskt nog så hittar jag blå tejp. För att markera att jag var färdig mätt då. Och sen för vi bara över den här antingen på en tumstock eller så kan man ju direkt här liksom, nu är det kopparnickelrör ska jag säga. Inte för att det spelar så stor roll, men på denna sidan hade jag faktiskt kunnat använda vanlig kopparrör. På andra sidan ska jag faktiskt skarva och det är därför jag vill ha kopparnickel. För att det som satt på bilen var inte koppar. Så då ska man kunna använda inte dem, men dem. Ja, strunt samma. Sådär. Sen om man är noga så ska man försöka grada av insidan av röret. Det finns speciella verktyg för det. Ja. Någonting sånt. Och sen om man ska vara petig så ska man grada av ytterkanten lite också. Vi är inte så jättepetiga här utan vi bara tar liksom det värsta runt om. Sådär. Och så ska jag göra på andra sidan också. Och sen har jag bara jämfört de gamla nipplarna och även konorna för att veta vad jag ska använda mig utav. Och så kollar jag i min sån nippellåda och hittar de här. Och sen tycker jag alltid det är bra att dubbelkolla för säkerhets skull så att de liksom passar i, så att det är rätt gänga och sådär. Eller man kan skruva i den här också. Så.
Så då har vi säkerställt det. Det här tolkar jag som en DIN-kona. Så det ska vi göra. Då har jag förberett mitt koningsverktyg. Och så har vi DIN 316 eller 475 mm. Och ni ser den som är lite platt där då. Så vi ska inte ha den. Så. Och så lägger vi ner den första halvan. Och så är det viktigt att man inte råkar vända den här sen så att de hamnar rätt så att säga. Då är det viktigt här nu att man sätter konerna rätt. Den första, nu kan vi kona utan de här på, men efter man gjort första konan så måste man ju sätta på båda nipplarna. För annars blir det jättetråkigt. Får man göra om. Men då ska vi se. Då lägger vi bara den här så. Och sen lägger vi den där över. Bara så att det liksom ligger hyggligt rätt. Och sen bara lätt drar vi åt där. Och så har vi den på nollan här nu då. Ska vi kanske dra åt lite. Så ser ni, kan vi nollställa. Så där. Och så drar vi åt ordentligt. Och nu då tar vi på operation 1. DIN. Så att det är liksom, det är ganska lätt, det står ju på den här och det står på den där. Och så tar vi i tills det tar stopp. Så. Och så har vi en fin kona här. Och då kan vi ta på den här. Så ser ni där. Det är kanonbra. Och sen ska vi göra likadant där. Men nu då måste man ju ta på den andra nippen. För annars blir den omöjlig att få dit utan att kapa sönder röret. Och att man vänder dem åt rätt håll förstås också är en fördel. Men jag fixar vidare själv här. Nu har ni ju sett mig göra själva grejen. Och sen ska vi försöka böja till det där hyggligt. Och få den på plats under bilen. Kan ju vara lite fippligt och så. Men det ska nog gå bra. Så där. Då har vi bromsrör fixat. Sen är det bra för vana att blåsa ur med lite tryckluft. För när man håller på gradar och grejer och sådär så kan det hamna bös och sånt här i. Yes. Då har jag efter bästa förmåga försökt att böja till formen efter originalröret. I många lägen kan man ju bara montera nippen och sen börja böja den efterhand. Men jag tycker det var lite småtrixigt där, så det är skönt att ha ändå grundformen redo. Nu tog jag ett kopparrör här. Så det är inte kopparnickel. Jag vet inte vad jag sa innan, men de här kopparrören är väldigt lätta att forma för hand. Kopparnickel har jag inte provat än, men det kommer jag göra på andra sidan. Så att, ja. Men då ska vi se om det går att få fast det här. Tar vi bort skyddspluppen.
Där har vi den. Mycket bra. Då ska vi ha en sån bromsrörsnyckel. Man behöver inte ta i för kung och fosterland här, utan kopparen är väldigt mjuk och formar ju sig där inne i cylindern. Jag tror att ni ser hyggligt här. Då ska vi se om vi kan koppla på den. Så. Sen ska vi ha ett sånt där låsbläck här också. Undrar då, det kan ha varit en 17, 15, 14, 17. Jag ska kolla. Ska vi se, det var en 15. Nu blockerar jag nog ljuset också. Där. Och så ska vi se om vi får på. Ja, det här var tyvärr fel låsklips där. Jag tog några som låg och skräpade. Jag hade beställt de riktiga, men jag har lyckats slarva bort dem någonstans. Men jag får ordna det själv lite senare. Och nu fortsätter vi med att slänga på själva bromstrummorna. Då så, då ska vi ha på, de här har jag centrerat så gott det går nu. En sak som kan vara bra att känna till om man gör sådana här bromsar, skulle misstänka att det är liknande på vissa Polo och ja, säkert fler bilar. Vi ska se här så att ni ser. Det är att när man håller på att montera det här, så kan det vara så att den här självjusterande mojängen där som fjädern sitter i, den kan liksom trilla ner till sitt mest expanderande, den kan trilla ner till sitt mest expanderande läge, så att, och då kan det vara omöjligt att få på bromstrumman. Så att inte ni håller på och så blir ni jättefrustrerade och förstår inte varför. Så att kolla då så att den är i sitt högsta läge. Det jag gjorde då var att jag tog en sån här brytmojäng, tryckte ut själva backen, och samtidigt som jag tryckte ut den så petade jag upp den här kilen då med skruvmejseln. Yes, lite så tips. Men nu hoppas vi att vi får på trumman. Och nu återanvänder vi de gamla trummorna. De är lite så här smårostiga på insidan. Jag har bara försökt att lite lätt köra med sånt fint sandpapper för att få bort den värsta beläggningen så. Och så hoppas vi att de här är liksom funktionsdugliga så att vi håller nere kostnaderna lite. Det märker vi på besiktningen om inte annat sen. Och så kan vi köra in dem också lite. Jag tänker när man bromsar och håller på så kommer förhoppningsvis ytan här att snygga till sig också. Det är min plan. Jag hoppas jag att vi inte har glömt något här. Men jag tror inte det. Och så ska vi ha... Oj. Det har nog aldrig... Där tror jag vi har den. Och så ser vi om vi kan få på den lilla skruven här då. Den klarar man ju sig egentligen utan, tänker jag. För att hjulbultarna
håller ju fast. Sådär. Mycket, mycket fint. Då var den sidan färdig. Vi har också bromsledning färdig. Fastmonterad både vid hjulcylindern här och vid bromsslangen. Så att den här sidan är färdig. Sen ska jag fixa till så att den här liksom är fäst lite bättre. Och jag kommer göra någon egen, vad ska man säga? Jag tror inte jag kommer liksom böja till den. Ja, det återstår att se. Antingen böja till den så att den går att trycka in där. Eller så gör jag en egen lösning med någon liten slang och så trycker ihop den där. Och så ska vi givetvis koppla på ABS-sensorn där också. Nu ska vi se. Där, klick sa det. Sen ska jag bara hitta en skruv dit också. Men det fixar jag själv. Mycket fint. Okej, nu är den här sidan färdig också. Det var inga större konstigheter. Det gick ju mycket fortare såklart. Tar vi och smackar på bromstrumman här. Där är vi på plats. Gött. Ja, då har jag lagt mig under bilen här på andra sidan då. Och nu ska jag testa den här skarvnippen för första gången. Och då är det ju stålbromsrör, något liknande här. Det ser ni kanske. Från en speciell nippel. Och då blir det också så att jag kör koppar nickel då. För då är det kompatibelt med varandra i den här skarvnippen. Och där har jag gjort rent då röret. Filat lite bort beläggning och så. Och så trycker vi på ena sidan av nippen. Och sen blir det en ny bromsslang där, ser ni. Purfärskt. Och här har jag gjort ett pyttelitet bromsrör som jag konat och satt på nipplar på. Och sen skruvar man ihop för hand här. Och den andra tar jag ju och sorvar ner där i bromsslangen. Jo, när det gäller den här skarvnippen så är det viktigt att man inte drar åt den för hårt. Det är i alla fall när jag har läst på om det, och instruktionen står det också. Det står till och med ett visst moment man ska dra det i, men jag vet inte riktigt. Jag har inget verktyg så att jag kan dra det i moment. Men jag drog lagom försiktigt tills det kändes bra helt enkelt. Och så får man ju kolla sen så att det blir tätt. Yes, nu fortsätter vi. Då var allt bromsfix gjort. Båda sidor färdigfixat, nya rör. Ordnat skarvhylsa på den här sidan. Fixat nytt fint rör här. Här under är det ju sprillans. Det såg ni innan. Andra sidan fick ni se rubbet. Så nu ska vi ju lufta. Vi ska kolla så att alla anslutningar är täta. Kanske behöva efterdra någonstans. Mest nyfiken på den här skarven och se hur den funkar. Skarvhylsan. Så vi kör igång. Och nu kan vi då äntligen ta bort den här brädan som jag haft här. Det är för att det inte ska stå och droppa under bilen. Man blockerar ju den här bromsvätskebehållaren. Så att själva huvudcylindern åker in och blockerar utflödet helt enkelt. Så smidig grej. Och så ska vi ju kolla och toppa upp bromsvätskebehållaren också. Ja, men där är fullt just nu i alla fall. Så gäller det bara att hålla koll där när vi luftar. Får man fylla på lite ibland.
Jag misstänker att det är DOT 4 här. Svårt att tro att det skulle vara något annat. Jag vet inte om det står här på. Jo. Use only DOT 4. Finns det någon sån här nymodighet med 5.1. Men man får kolla i sin manual om man är osäker. Och så finns det Old School DOT också, DOT 3. Kanske finns någon mer DOT, vad vet jag. Så kör vi den gamla hedliga. Den här har hängt med i flera år. Eller flera, några år i alla fall kanske. 2-3 kanske. Kanske inte världens mest stabila flaska. Ge mig styrka. Nu börjar jag tappa tålamodet känner jag. Sen bromsvätska vill man inte ha i ögonen så att man vet aldrig. Bra att ha glasögon på sig. Och så det är en 8 här. Vi ser right tighty och lefty loosey. Tar vi väl och trycker lite här så ser vi om det. Ni ser väl flaskan och så där va? Ja. Det bubblar i alla fall. Nu har jag luftat här på båda sidor. Det gick väldigt smidigt. Kändes som att jag fick ut all luft. Det ska inte ha kommit in jättemycket luft heller med tanke på att jag har haft bromspedalen blockerad nu under hela tiden har stått här. Sen jag blossade på allt. Ska vi testa. Handbromsen ska ju funka utan någon bromsvätska. Den är mekanisk. Så vi testar den. Den sitter. Denna sitter också. Jajamän. Och så lägger vi ur handbromsen. Och då ska vi förhoppningsvis mycket bra. Just det. Jag har inte skruvat fast den här den bromstrumman där. Jag ska känna på andra sidan också. Jajamän. Mycket gött. Det är lite svårt att testa bromsarna nu om jag har fått till det som jag ska. Dessutom är det möjligt att man behöver köra lite och bromsa in dem med den här juster. Jag vet inte exakt hur den funkar på. Men vi kan ju testa sätta på den här och bara se om den, alltså vi vill att det ska nypa någonting i alla fall på båda sidor. Jajamän, där rör det sig inte. Och där rör det sig inte. Mycket fint. Jag ger mig själv godkänt. Ja men vad gött alltså. Nu har vi sprillans bromsar. Båda sidor här bak. Nya backar, nya bromscylindrar. Nya bromsrör. Jag får testa en sån här skarvnippel. Funkar ju alldeles utmärkt. Jag har luftat bromsarna. Ja. Det har varit lite sån tröskel för mig. Jag har varit sådär... just trumbromsar är jag inte alltid riktigt kompis med. Men det blev ju ganska bra. Jag är jättenöjd.
Så jag tänker att nästa steg nu med lupon är att fixa i ordning avgassystemet så att det är komplett och fint under hela bilen. Vi har ju delvis nya grejer och sånt. Då ska vi fräscha till det gamla. Ja. Och sen efter det så ska vi premiärköra den, tänker jag. Tror att frambromsarna ska gå att köra med. För att då kan vi göra en liten rokad här inne. Jag tänker att Daihatsun ska längre bak i lokalen. Den kommer ju stå länge. Och lupon ska vi föra närmare dörren, för den ska ju snart härifrån i tanken. Yes. Tack för att ni har kollat. Jätteglad för det. Ha det bäst, så ses vi i nästa video. Hej då.